Hej och välkomna till Jonas i naturen. Nu, kära tittare, så ska ni få se på någonting nästan magiskt. Men lite skrämmande också, jag vet inte. För vad jag har hittat här, mitt ute i ingenstans, mitt ute i skogen. Jag kan inte se det som någonting annat än en, det måste vara någon sorts offerplats. Det kan vara kopplat till indian- eller grottmänniskonästet vi hittade tidigare. Troligen. Det är ju mest sannolikt. Men jag skulle inte vara alls förvånad om man skulle hitta spår av blod eller andra kroppsvätskor. Inte där än. Jag säger inte högt, men nu vet ni. Det där skulle kunna vara. Som sagt, här tror jag att det har offrats. Och Okej. Jag har sprättat hela tiden.